Välkommen hit, min vän. Tjena, tjena! Rock'n'roll, ja men vad fan. Jag tog rock'n'roll västen enkom för din skull, Alexander. Fan vad fint, det uppskattas verkligen. Kul att bli inbjuden på ett sånt här party. Vem som kör hem bilen efter det här? Det stod inbjudan att det var ju... Det får jag göra. Ja, men då, har du rödvin där, annars åker jag hem. Nej, det finns rödvin. Ja, då kommer jag. It all came crashing down on me. So unexpected, I was unprotected when you threw those tender words on me. I didn't see it coming. Have you really thought this through? Do it tonight, or right, or not, it makes sense. Tomorrow, I don't care if you say it, let's just be friends. Because I phrase mine, just be mine. Some say you're too good for me. Svårt det där med kameran om man inte är van vid att börja agera framför kameran hur man ska göra. Och många blir så här jättestela så fort kameran är framme. Ja, ja visst. Men sen så blir det ju att man blir ju... Ju mer man har den, ju mer van blir man. Ja, precis. Att den är där. Det gäller bara att släppa allting. Ja, men precis. Tja, nu är vi här på Finance-kontoret. Där det är mingelfest för typ alla våra bloggare. Jag måste säga att alla är störtsköna. Och jag tycker att ni ska tveka en sekund på att börja blogga hos Finance. För Finance är lätt Sveriges skönaste sajt. Ja, jag är ganska ny på Finest, men jag tycker det är jävligt kul alltså. Dela med sig av, man sitter och skriver så här, några gånger om dagen, så här, vad man håller på med, och jag håller ju på med och sjunger väldigt mycket. Så det blir massa musik, mycket kända människor som jag träffar ute och spelar med och träffar på spelningar och så här. Så det är typ det jag gör på Finest. Det är en massa goda drinkar och en massa heta människor. Det är därför det är så jävla varmt här, så att jag kommer börja svettas häcken av mig. Jo, vi är på finest.se på en härlig, härlig fest. Härlig fest. Nej, vad skojar. Vi dricker mojito och minglar med alla storbloggare här och det är jättetrevligt. Tack Finest. Det här är jag och mina fruar, eller jag menar, det är jag som är kungen på slottet och hon till vänster här har precis kommit ut från fängelsehålan. Hon säger att de kan vara bland folk nu och föra sig, så vi får verkligen hoppas det. Sanna von Synborg, nästa stjärna, den svenska sanningen. Ja, idag är det Finance-fest och som ni säkert har sett i kameran så gillar de här människorna. Ja, de har inga problem med att prata i kamera eller ja, prata och sticka ut. Och det är väl roliga med våra bloggare, det är väl att de syns och hörs. Och det är det ganska många som gör här ikväll. Ja, ni får väl fortsätta hänga med i filmen. Det ska tydligen vara en bloggfest här, men när jag och Simon kommer upp så ser vi att det är en läsarträff. Vad är det vi ser? En läsarträff. Jag känner inte igen någon. 4-5 personer av 70 känner vi igen. Så men de var väldigt trevliga. Absolut, men de har men man ju träffat tidigare. Rosanna och jag, vi måste ta lite luft förstår du. Det var så varmt, det var så många läsare. Det blir för högt tryck att folk flyger på en när man är på olika ställen. Tjena, tjena! Hallå bruden, dig känner jag igen. Dig känner jag också igen. Ja. Kan du berätta lite om dig själv? Ja, Leif Ivan heter jag, är från Överkalix, 27 år. Du och jag är ju nästan raka motsatsen. Jag fläckte ut mig i tv för att jag hade svårt med pengar och du fläckte ut för att du hade bra med pengar. Aha, ja, ja. Ja. Skål för det då. Ja, vi kanske kan hjälpa varandra i framtiden. Rock'n'roll. Här sitter vi på kanske Sveriges bästa bloggportal. Vi är kåta, glada och tacksamma här ikväll. Ja, jag är tydligen kåt, glad och tacksam precis som alla andra tjejer här, eller? Ja, och livet leker när man bloggar på Finest. Och när Sverige jobbar. Skitkul att vara här ikväll. Det här är nästan som London eller Paris. Eller Cairo, Marrakesh. Det är jävligt bra ordnat och martinin är lika god som den var i Paris. Och tack och grattis Finest. Tack Finest för ett supertrevligt event. Det är alltid lika roligt att vara här. Mycket trevligt att vara här på Finest. Alltid lika trevligt, alltid lika härliga människor. Så tack till Finest och tack till Martini som jag tror på i sommar. Ja, hälften är här för att det är gratis sprit, men jag är faktiskt här för umgänge. Some say you're too good for me, so we'll
Älvsborg. Ja, men ser ni, vilken jävla fint party. Finest.se.